Fuck order. Yellow. Oh man, the motherfuckers there. I like the other box. Jobbar du ju efter det? Han snackar ju, tvärs över, brutal typ. Killa. Jag är nöjd. Kobe, baby. Men vi driter för dem. Kobe! Ja, den blir jättebra. Jag har Erik! Jag har Erik! Jag healar för dem, jag healar, han krullar mig. En till skjuter mig här ju. Jag tar pappa fake nu. Han chargear mig! What? What? Såg du? What the fuck?